Cyberattacker har tyvärr blivit något som allt fler företag måste hantera dagligen. En attack kan innebära nekad åtkomst till viktiga system och därmed avbruten verksamhet samt krav på utbetalning av lösensummor. Och både stora och små företag kan drabbas. Cyberbrottslighet som kan ske i form av olika former av bedrägerier, stöld av forskning eller företagshemligheter samt utpressning har visat sig vara en lönsam verksamhet som omsätter flera miljarder varje år. Och vinsterna från olika typer av cyberbrott kan senare återinvesteras i fortsatt brottslighet. Så det här handlar alltså om stora ekonomiska värden. Och en bristande förmåga att hantera de här riskerna kan leda till allvarliga konsekvenser för såväl enskilda företag som för samhället i stort. Har cybersäkerheten fått stå tillbaka under den allt snabbare digitala utvecklingen? Och om svaret på den frågan är ja, hur kan vi göra för att komma ikapp? Jag heter Emelie Lekebjer och är projektledare här på SNS och jobbar med SNS forskningsprojekt Brottslighet och samhälle. Det här seminariet anordnas inom ramen för det projektet, men även inom ramen för vår mötesserie AI-skiftet, vars mål är att bidra med ökad kunskap om framväxten av AI och hur näringslivet och samhället i stort påverkas. Och vill ni veta mer om den här mötesserien så kan ni kontakta min kollega Isabella Parling som sitter längst bak i salen. Och under den här kommande timmen så kommer vi att få lyssna till en panel med experter här på scenen. Men jag hoppas också att ni som är här idag vill bidra med era tankar och reflektioner. För att även ni som sitter här sitter på mycket kunskap. Jag hoppas att ni vill dela med er av den och uppmuntra verkligen till dialog med alla som är här idag, både på scenen och i publiken. Jag kommer att släppa in er flera gånger under samtalet. Så om du har en fråga eller en reflektion så räck då upp handen och invänta en mikrofon. Vi spelar inte in, vi sänder inte live idag, men däremot så behöver vi mikrofonerna för inspelningen som sänds i efterhand. Och när du får en mikrofon så får du gärna presentera dig med namn och vilken organisation du tillhör. Och vill ni dela mer av det som sägs här inne idag på sociala medier så kan ni använda er av hashtag SMS-kunskap. SMS-kunskap i ett ord. Och efter den här timmen så fortsätter vi att utbyta kunskaper och erfarenheter med varandra eftersom vi även anordnar ett mingel. Men först så ska ni få lyssna till vår namnkunniga panel. Och temat är som sagt cybersäkerhet med fokus på företagen. Varmt välkomna. Vi sätter igång direkt. Pontus Jonsson, som är professor i nätverk och systemteknik vid KTH samt föreståndare för Centrum för cyberförsvar och informationssäkerhet, kommer att inleda med en presentation. Och därefter så kommer vi ha ett panelsamtal med samtliga talare och jag kommer att presentera lite senare. Men jag vill börja med att välkomna Pontus upp på scenen och du får ställa dig här på min plats. Och Pontus håller bland annat i kurser i etisk hackning och leder utbildningen av cybersoldater vid KTH. Han är också ledamot i Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin, IVA, som har ett pågående projekt som fokuserar på hur privata och offentliga verksamheter kan stärka sin förmåga att möta cyberhot. Och det här projektet heter Cybersäkerhet för ökad konkurrenskraft. Och det här är andra gången som du pratar om cybersäkerhet på SNS. Och förra gången var det 2020, mitt under pandemin. Så vi är väldigt glada att du kan vara här idag. Så varsågod Pontus, scenen är din. Tack ska du ha. Ja, hej allihopa. Jag har ombett att 10 minuter ge en slags introduktion till det här ämnet. Då tänker jag att jag vill föra fram några saker. Anledningen till att vi befinner oss i den här ganska bekymmersamma situationen som vi gör när det gäller cybersäkerheten, den beror på, skulle jag vilja mena, tre saker.
Det första är vårt allt större beroende av datorer. Det andra är de allt mer potenta angriparna som vi står inför. Och sen har vi det tredje problemet som är de systemen som vi är beroende av, datorsystemen som fortfarande är sårbara. Så vi ska ta och prata lite om var och en av de här sakerna. Det större beroendet av datorer, jag tror att det har det att slå in öppna dörrar, att lägga ut texten om det här. Men i företag idag så om datorerna slutar fungera, då i de flesta organisationer så kan man inte göra någonting. Man kanske inte ens kommer in genom dörren för att inpasseringssystemet har slutat fungera. Och alla arbetsdokument ligger på maskiner och så vidare. Så att det är väldigt svårt att redan idag göra någonting åt i sin verksamhet om man drabbas av ett cyberangrepp. Sen så är ju naturligtvis de här systemen i sin tur beroende av elektricitet till exempel. Kommunikation. Och det här är samhälleliga funktioner och många, många företag är beroende av betalsystem, finansiella system och så vidare, som också är helt baserade på digitala eller styrda av digitala system som också kan bli utsatta. Så vi är väldigt, väldigt beroende av våra datorer idag. Det går inte att göra mycket. Jag har förstått att skolor som blir utsatta för ransomware får stänga i många fall. Jag har inte riktigt förstått hur det kan gå till. Man tänker att man måste kunna hålla lektioner ändå. Men uppenbarligen då finns det skolor som inte klarar det därför att de är så beroende av sina datorer. Så det här tror jag ju att ni vet i allt väsentligt. Det som också har hänt under senare decennier, det är att våra motståndare, angriparna, de som skulle kunna ge sig på våra system, att de har blivit mycket, mycket duktigare i sitt värv. Det finns, man kan kategorisera de här på olika sätt, men jag tror att idag så kan vi nöja oss med att prata om, som Emily Ren var inne på tidigare här, de kriminella som är ute efter pengar. Kalix kommun, Coop, det var kriminella organisationer som tog sig in i deras system och låste deras datorsystem för att begära ut en lösensumma. Det har blivit det sätt som man kapitaliserar på cyberintrång idag. Så de känner vi ganska väl till. Vi vet mycket om de här organisationerna. Det är stora organisationer, inte sällan belägna i Ryssland. Och sitter man i Ryssland så behöver man inte vara så orolig över att bli utlämnad till västvärlden eller att den ryska polisen ger sig efter den. De tjänar jättemycket pengar. Och det gör att de kan bygga ganska stora och kompetenta verksamheter, vilket gör att de blir duktiga. De som är, skulle jag vilja påstå, ännu mer oroande för oss, det är nationalstaterna. Och de ser vi här till höger i bilden. Alla nationalstater idag håller sig idag med cyberförmågor, både defensiva och offensiva. Vissa är vi mer oroade över. Särskilt är vi naturligtvis oroade över Ryssland. Kina är också ett land som vi är väldigt bekymrade över. Iran, Sverige också är lite oroligt över. I västvärlden brukar man också klassa in Nordkorea till de här värsta motståndarna på internet. Där finns det ett antal olika myndigheter som lägger allt större resurser. Det finns två saker i princip som nationalstater kan vilja göra. Det som företag behöver vara mest oroliga över, det är väl industrispionage. Att man stjäl hemligheter. Kina vet vi har ägnat sig väldigt mycket åt detta mot västvärlden generellt sett. De har... Vi känner till ett antal olika avancerade angrepp som de har utsatt västvärlden för. De har lyckats komma åt otroligt mycket värdefulla intellektuella rättigheter. Men det man också vill åstadkomma eller kunna åstadkomma som nationalstat, det är cyberangrepp där man förstör saker. Och det är någonting som vi kan se till exempel den ryska militära underrättelsetjänsten ägnar sig åt i Ukraina, där de försöker på olika sätt att förstöra för det landet. De har stängt ner elkraftnät, det är typ en sån sak som man gör om man tillhör den sidan. Så de här angriparna, de blir också, nationalstaterna, de blir också mycket mer potenta och det beror på att de är så väldigt, att det funkar.
man kan angripa de här systemen, man kan styra och vi har lagt väldigt mycket värdesaker här i. Så de här två, det större beroendet och de mer potenta angriparna, det är två väldigt allvarliga faktorer. Men det hade inte varit något problem om det inte vore för den olyckliga omständigheten att vi har så väldigt sårbara IT-system. Hade vi kunnat bygga säkra IT-system så hade vi inte haft det här problemet. Nu kan vi inte bygga säkerhetssystem och det är ganska anmärkningsvärt att vi misslyckas så väldigt konsekvent. De största och bästa organisationerna i världen på att bygga programvara, Google, Apple, stora statliga, jag vet inte om de är bäst i världen, men stora statliga myndigheter som amerikanska försvarsmakten och så vidare. Varje månad, om man tar Apple och Google och Microsoft och så vidare, varje månad så släpper de säkerhetsuppdateringar. Microsoft brukar ha att hundratals sårbarheter som har hittat sina produkter under de senaste månaderna. Hittat 100 sårbarheter till. Nästa månad 100 till och nästa månad 100 till. Varav ett dussintal brukar vara kritiska sårbarheter som man i princip kan ta över system på distans över internet. De lägger jättemycket resurser. De är jättebra personal. Jätteduktiga människor. Det går inte att få bättre, men de misslyckas ändå. Det betyder att alla vi andra, vi misslyckas ännu mer än vad de gör. Så att vi inte kan bygga system, det är väldigt säkert system, det är grundproblemet. Och då kan man säga att det finns tre saker vi kan försöka göra här. Det bästa vore om vi kunde bygga säkra IT-system. Det kan vi inte nu och vi kan inte det av den anledningen att vi har inte bra verktyg. Utvecklarna av IT-system idag, de har en hammare och en spade och de försöker bygga en skyskrapa. Det går inte då. Det är inte något fel på de här utvecklarna. Det är bara det att det är omöjligt, den uppgiften vi har gett till dem. Så längst till höger här, det vi behöver är verktyg för utveckling av säkerhetssystem. Men det är teknikutveckling, det tar lång tid. Det kommer ta decennier, eller väl över ett decennium i alla fall, att komma någon betydlig vart på den vägen. Under tiden kommer vi stå med de här sårbara systemen. De läcker som såll. Då behöver vi massor av kompetenta människor som kan stå och täppa igen de här hålen. Det är cybersäkerhetsexperter som behövs. Det behövs också att allmänheten bildar sig. Alla behöver lära sig jättemycket om cybersäkerhet. Det krävs jättemycket kompetens. På grund av att vi har misslyckats med att bygga säkerhetssystem så måste nu vi alla engagera oss. Och vi måste lägga massa resurser på det här. Bara att täppa igen hålen. Att bygga kompetens tar också lång tid. Det tar många år. Inte lika många år som det tar att utveckla nya verktyg. Men det tar många år. Och det vi kan göra idag då, det är vad man brukar kalla cyberhygien och incidenthantering. Cyberhygien, det handlar om det märkliga faktum att de system som vi har idag, vi vet att det finns en massa sårbarheter i de systemen. Till exempel, vi vet alla att vi har jättedåliga lösenord. Det behöver vi inte ha, men det har vi ändå. Vi vet att man borde uppdatera sin IT-system jättesnabbt. Så fort det kommer en ny uppdatering från Microsoft när de har hittat nya hål ska man applicera den uppdateringen. Det gör vi heller inte. Så det finns massa sådana saker som vi skulle kunna göra. Det är cyberhygien. Och den andra saken det är incidenthantering. Och det är ju då när vi då misslyckas med allt. Då har vi blivit hackade. Och då måste Marcus Murray och gänget rycka ut och hjälpa till med att försöka återställa och göra det bästa av en ganska olycklig situation. Det var det introt jag tänkte jag skulle ge till det här ämnet. Tack så jättemycket, Pontus. Därmed lämnar jag över. Tack för den presentationen och inramningen av temat för samtalet. Och jag tycker vi låter den här bilden ligga kvar. Och så börjar vi i det korta perspektivet med cyberhygien och incidenthantering. Du nämnde lite det här med lösenord och så, men vad är ditt tips till alla oss som är här idag? Vad ska vi gå hem och göra direkt efter det här seminariet eller imorgon bitti? Då skulle jag föreslå att ni går till Therese Ness hemsida för det nationella cybersäkerhetscentret. De har gett ut en topp 10-lista över saker som man ska göra för att sköta sin cyberhygien bättre. Det har att göra med till exempel lösenord eller att man helst inte ska ha några lösenord eller tvåfaldig flerfaktorsautentisering. Det har att göra med uppdatering av sina system. Det har att göra med vilka rättigheter man ska inte ge alla människor i företaget rätt till allting. Och det finns en massa sunda råd. Om man gör topp 3 utav Therese topp 10
så kommer man förmodligen höja säkerheten i sitt företag ganska mycket. Så att, det skulle jag föreslå. Pontus tips till alla här. Tänk på det. Och om vi tittar då på mellanlång sikt, det här med kompetensen. Så tänk på, KTH startar ju nu i höst ett nytt mastersprogram i cybersäkerhet. Kan du berätta lite om det? Ja, jag skulle säga att det är ganska märkligt att vi inte har startat ett masterprogram i cybersäkerhet förrän nu. Och då är vi först av alla universitet i hela Sverige på att göra det. Så det finns ett problem med kompetens. Förutom Stockholms universitet. De har faktiskt någonting jämförbart. Men det finns ett problem med universitet. Att vi är långsamma. Jag tror att vi behöver nya former för kompetensuppbyggnad i Sverige. Universiteten är viktiga. Jag tror att yrkeshögskolorna är väldigt viktiga och vi kan ge dem en större roll. Det livslånga lärandet behöver vi jobba mycket mer på. Det är den här, tänka sig att man utbildar sig en gång i livet och sen så kan man använda det resten av livet. Det är också en tanke som inte funkar i cybersäkerhets-Sverige idag. Och kan du berätta lite om hur stort har intresset varit för masterprogrammet? Masterprogrammet, då har vi fått någonstans runt 1000 ansökningar till det här masterprogrammet. Men vi tar bara in 50. 50 som kommer att läsa utbildningen. Det finns ett stort intresse. Det finns ett stort behov av människor. Men just nu är utbildningssektorn en ganska trång sektor. Har vi redan nu någon fråga till Pontus här i publiken? Ja, vi har den här bak. Vänta på en mikrofon bara. Och så får du gärna presentera dig. Per Gustafsson från Stratsys CISO. Bara, det finns flera, vad heter det, informationssäkerhetsmagistrar i Sverige. Gör det ju. Vilka tänker du på? Ja, jag tänker på Luleå, Högskolan i Skövde, exempelvis. Är det masterutbildningar som de har? Jajamensan. Ja, okej. Okay. Ja, då finns Före, finns KTH. Det stycken, ja. Så. Okej, okay, jag reviderar. Det finns. Ja, bland de stora universiteten. Ja, perfekt. Tack ska du ha. Kanske tips till de som inte kom in på utbildningen på KTH. Det finns flera utbildningar. Och jag tänker också att vi hinner med en fråga om verktyg för utveckling av säkra system. Alltså på lång sikt. Det låter ju väldigt deppigt att det inte går att bygga säkra system idag. Vad är lösningen på det? Är det börja om från noll och bygga nytt eller... Hur kan man komma till rätta med det? Nej, men det är ett långt och hårt arbete. När en utvecklare bygger ett IT-system så det som händer typiskt det är att de skriver rader med kod. Och det, de där raderna med kod, det är ungefär som en lag i svenska lagboken. Skriver man tillräckligt många, då kommer det bli konflikt med de där så småningom. Och när man skriver den ena så har man glömt bort vad man skrev här borta. Och den andra kan vara någon annan som skrev den. Att få de här att funka och samspela med varandra, det är väldigt svårt. Och en lagbok, det är ett litet regelsystem om man jämför med ett datorsystem. När man ska bygga riktigt säkra system, då behöver man formellt verifiera och använda matte för att visa att det inte finns några konflikter och att de faktiskt gör det man vill. Det kan man göra för system som är upp till 20 000 rader kod någonstans i den storleksordningen. Om man tar den Linux-kärna som finns i min smarta glödlampa där hemma, så har den någonstans i 50 miljoner rader kod i sig. Det är jättestor skillnad på de systemen som vi har idag och de systemen som vi kan bygga säkert idag. Så vi behöver verktyg för de här. Den verktygsutvecklingen, som sagt, det kräver teknikutveckling. Vi behöver nya programmeringsspråk, vi behöver nya operativsystem. Vi behöver en ny plattform ifrån vilken vi kan bygga sådana här säkra system. Tack. Ja, du får gärna stå kvar, Pontus. Och jag tänker att vi stänger ner presentationen, men jag tror vi får anledning att återkomma till den. Och då välkomnar jag vår panel upp på scenen i följande ordning. Marcus Murray, IT-säkerhetsexpert och grundare av företaget TrueSec. Perfekt. Carl Lallestedt, säkerhetspolicyansvarig på Svenskt Näringsliv. Och Therese Ness, chef på Nationellt Cybersäkerhetscenter. Jag tycker vi ger dem en varm applåd.
Och ni är varmt välkomna. Vi är så glada att ni är här. Och jag tänker att vi lägger upp samtalet så här. Våra nytillkomna talare i panelen får varsin inledande fråga som de får svara på. Och jag ger er 2-3 minuter var. Och sen så plockar jag in dig igen, Pontus, som får ge ytterligare en kommentar på det som sagts i panelen. Och sen så vill jag ha era frågor, inlägg och tankar. Så gör er beredda redan nu. Men Marcus, jag inleder med dig. Attacker mot svenska företag sker varje dag. Och Truesec är en av de mer etablerade aktörerna på en växande marknad av företag som erbjuder organisationer och andra företag expertis och tjänster för att höja cybersäkerheten. Så min första fråga till dig är om du kan beskriva för oss hur Truesec hjälper företag och organisationer både före, under och efter en attack. Vad gör ni för att förhindra och minimera skadan av dataintrång? På 2-3 minuter. På 2-3 minuter. Tack. Jag måste komprimera svaret på något sätt. Men för oss, det vi tänker på, det är vad gör skillnad på riktigt. Så om man ska hjälpa en organisation att förebygga dataintrång, då måste man förstå, till exempel om man bara ska titta på alla sårbarheter, så kan vi hjälpa till att analysera och identifiera att de har tusentals sårbarheter. Kör man en sårbarhetsscan i en av våra största företag i Sverige, då hittar man 10 000-tals sårbarheter. Det är inte information man har nytta av. Det är intressant att se, vad gör skillnad? Vilka av de sårbarheterna har en exponering som gör att en angripare kan utnyttja dem? Och vilka korrelerar med de mönster som de kända angriparna som agerar mot oss som nation eller den verksamheten har? Så vi försöker liksom hitta det som gör skillnad. Så att i det förebyggande jobbar vi mycket med att bygga bort de sårbarheter som faktiskt kommer utnyttjas. Och inte alla, för det är inte realistiskt. Om man tittar på under dataintrång, då jobbar vi väldigt mycket med att snabbt kunna liksom minska skada för den organisationen. Och det är inte bara en teknisk fråga. Om man är en organisation så drabbas man av dataintrång. Vi gjorde Coop till exempel. Coop står och kan inte jobba. De är inte så intresserade att vi lägger väldigt mycket tid på hotaktören och ta reda på vad den gör och hur den fungerar. De vill kunna få upp sina butiker och sälja mat till svenska medborgare. Så hur bygger man en krisorganisation och en incidenthanteringsorganisation som väldigt snabbt kan få tillbaka dem? I det här fallet 6 dagar fanns det 100 000 butiker. Så där bygger vi som 2 stycken saker. Krisledning och den tekniska återställningen. Snabbt kunna få till det i det exemplet. Men vi anpassar det för varje olika fall, för det är väldigt olika. Om man inte drabbar av ransomware utan av någonting annat, då är det en annan typ av sammansättning och utredning. Så att snabbt vara på plats och ta rätt beslut och tillsätta rätt expertis är helt avgörande i de här fallen. Och sen när man tittar på liksom efterspelet, liksom, eller inte incidenten utan liksom den mekanism där vi har högst verkansgrad generellt, det är vår övervakning. Där vi övervakar 100 000-tals datorer i Sverige idag inne i datorn. Så att oavsett om de har sårbarheter i sig eller inte, om en hotaktör uppvisar ett beteende som vi kan identifiera, då kan vi vidta åtgärder. Och det är en hybridtjänst. Det går inte att få bort det idag med AI eller med teknik. Det handlar om att ha en kvalitativ process där man dels kan använda sig av rätt verktyg för att få larm, men också att utvärdera de händelserna och kunna dra slutsatser om det här är allvarligt, om det är en riktig incident, en riktig hotaktörsaktivitet. Eller om det är en falsk positiv. De flesta som köper sina saker idag, de får bara massvis med larm. Tills man har massvis med sårbarhet, det har inget värde för en organisation. De köper det här men får ändå dataintrång. Så vi funderar på hur upptäcker vi de riktiga dataintrången så vi snabbt kan agera och minimera affärsskada. För faktum är att en del dataintrång kan få ske utan att ett företag eller en organisation lider stor skada. Det är först när de påverkar verksamheten, när det skär känslig information eller stoppar den från att fungera, det är då som skadan uppstår. Så det kan till och med vara okej i våran värld att få in skadlig kod i en dator om vi kan upptäcka och avvärja det innan de har fått någon verkansgrad som påverkar organisationen. Stopp, 3 minuter har gått. Tack. Snyggt. Tack. Och vi går vidare till Carl Lallestedt, säkerhetspolicyansvarig på Svenskt Näringsliv. Och Svenskt Näringsliv representerar ju cirka 60 000 företag och har därför god kännedom om företagsklimatet i Sverige och vilka utmaningar som företagen står inför.
Och en fråga som Carl jobbar mycket med är hur olika typer av brottslighet påverkar företag. Och Carl sitter även med i den referensgruppen som följer forskningsprojektet Brottslighet och samhälle. Och jag tänkte be dig måla med lite breda penseldrag och ge oss en bild av näringslivets utmaningar. Så hur kan de ökade antalet cyberattackerna påverka det svenska företagsklimatet? Och vilka konsekvenser kan brister i cybersäkerheten få för Sveriges konkurrenskraft på sikt? Ja. Och så lite närmare mikrofonen. Man kan ju börja med då att säga att brottslighet rent allmänt är ju ett av de största problemen enligt våra medlemsföretag idag. Och när det gäller just cyberaspekterna så har ju vi gjort undersökningar för att identifiera då hur det här ser ut. Men problemet är ju det att det är uppenbart för alla att cyberbrottslighet är omfattande och effekterna kan bli stora om vi läser tidningen. Men just där, de flesta fallen när det gäller brott så pratar man ju inte om hur man är drabbad. Så det är ju liksom en sorts inbyggd osynlighetsproblematik. Och när det gäller cyber så har vi ytterligare ett problem. Att man vet inte alltid att man är påverkad eller konsekvenserna, eller det kommer mycket senare och det är svårt att utvärdera vad konsekvensen är. Men det vi gjorde då förra året, då tog vi fram en rapport där vi tittade på just OMX30-företagen. Och det är ju en bra grupp på det sättet att det är väldigt stora företag, så man kan intervjua ganska få aktörer och ändå få fram värdefull information. Och den bilden som beskrivs av de här experterna på företagen vi då har intervjuat är ju som en ständig flodvåg av konstanta attacker mot den digitala infrastrukturen. Man investerar flera miljarder för säkerhetsåtgärder på det här området. Över hälften uppger att de har varit utsatta för industrispionage. Och det går ju in då i den här frågan. Hur är det här viktigt för svenskt näringsliv? Och tittar vi på Sverige, så det är klart att utifrån ett totalförsvarsperspektiv måste ju vårt samhälle, vår infrastruktur fungera. Men Sverige är ju också en kunskapsintensiv ekonomi som vill vara i framkant av digitaliseringen. Och då blir ju självklart en god cybersäkerhet i samhället en förutsättning. Så att när vi tänker på vad som är skyddsvärt i Sverige och även när vi tänker totalförsvar, så måste vi ju tänka mer kring att skydda just svensk konkurrenskraft. Och här har ju IVA ett projekt där man tittar då på konkurrenskraft och vad vi kan göra på området. Jag vet inte hur mycket min tid har gått här. Jag får avsluta med ett par meningar till om du vill. Ja, nej, men jag tror just det här konkurrensperspektivet är definitivt en. Sen tycker jag det Pontus har sagt, att en del av de här sakerna handlar ju om basics. Men vi behöver ju fler åtgärder än just den här konstant påminna och god cyberhygien. Men vi kanske kan gå in på det mer, åtgärderna, lite senare här i diskussionen. Absolut. Och då vill jag vända mig till Therese Ness, som är chef för det nystartade centret för cybersäkerhet som heter Nationellt cybersäkerhetscenter. Och du har i uppdrag att successivt bygga upp centret, vars huvuduppdrag är att stärka Sveriges förmåga att förebygga, upptäcka och hantera cyberhot. Och myndigheterna som står bakom centret är Försvarets radioanstalt, Försvarsmakten, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och Säkerhetspolisen. Och arbetet bedrivs även i samverkan med Post- och telestyrelsen, Polismyndigheten och Försvarets materialverk. Och eftersom det här centret är ganska nystartat så fick du en lite längre introduktion där. Min första fråga till dig handlar om de delar av ert uppdrag som berör näringslivet. För centret ska bland annat utgöra en plattform för samverkan mellan privata och offentliga aktörer inom cybersäkerhetsområdet. Så vill du utveckla de delarna lite, och har du redan nu några exempel på samverkan med privata aktörer? Ja, tack så mycket. Som sagt,
Vi fick uppdraget, så att säga, de ingående myndigheterna som ni hör, det är många. Det är 4 huvudmyndigheter och 3 andra som har fått det här uppdraget. Och i december kom uppdraget, december 2020 fick vi uppdraget. Och i stort så har vi sedan dess fortsatt med att utveckla uppdraget som var ett antal bullet points till en verksamhet, kan vi säga. Idag består verksamheten av att vi etablerar lägesbilder på cybersäkerhetsområdet. Idag är målgruppen regeringskansliet och de ingående myndigheterna, men det finns en ambition att utöka mottagargrupperna på de lägesbilderna och också ha en dialog om dem. Kommer vidare till det sen. Vi har också en verksamhet idag som bedrivs som kallas incidentkoordinering, där vi koordinerar de incidenter som de ingående myndigheterna är berörda av. Sen det tredje huvudsakliga verksamhetsområdet som jag skulle säga är det som ger mest mervärde till Sverige. De första två ger mervärde till de ingående myndigheterna, för vi får samordna arbetet på cybersäkerhetsområdet vad gäller lägesbilder och incidentkoordinering. Men det stora mervärdet är det som du pratar om, den privat-offentliga samverkan. Syftet med den privat-offentliga samverkan är att skapa centret som någon form av hubb, samverkansplattform, där de ingående myndigheterna kan möta svensk näringsliv och andra liksom, branschorganisationer och andra aktörer som bedöms som särskilt skyddsvärda och särskilt viktiga för Sverige. Att vi möts på den plattformen, både på ett strategiskt perspektiv, ur ett strategiskt perspektiv, för att diskutera policies, andra liksom, regelverk och sånt som vi vill jobba vidare på tillsammans. Men också att kunna mötas, använda Nationellt cybersäkerhetscenter som en plattform att arbeta operativt. Då menar jag inte, Nationellt cybersäkerhetscenter kommer aldrig ersätta det som Pontus och Marcus pratade om tidigare, det vill säga det kommer aldrig vara någon form av helpdesk där man kommer att kunna ringa och säga låt oss lösa den här utmaningen. Däremot så kommer centret kunna samla den samlade kunskapen som samverkan och hubbsamarbetet renderar i. Det finns också en del i uppdraget att idag utformar vi lägesbilder mellan de ingående myndigheterna. Det är på inget sätt en samlad bild av det svenska läget på cybersäkerhetsområdet. Det är den bilden som de ingående myndigheterna har på området. Med vår ambition är på längre sikt att vi ska kunna integrera den information som vi även får från den samverkan som vi har med de olika parterna från den privata sidan. Samverka med att sätta ihop den informationen till en gemensam lägesbild och kunna agera från den. Ja, det är något som är viktigt att säga, att idag så har vi en organisatorisk form. Vi konstaterar ju att det är 4 myndigheter plus 3 som har fått det här uppdraget från regeringen. Det arbetet kommer att utvärderas under 2023. Vi har för ambitioner, vi har en lång checklista där som vi kommer checka av på var vi ska vara 2023. Jag ska inte belasta er med den, men vi jobbar mot den där vi redan nu har uppfyllt ett antal av de delmålen. Och regeringen kommer efter den utvärderingen också bestämma är det rätt arbetsform som vi har för det här? Eller finns det andra arbetsformer som vi kommer ha för att bättre kunna möta det behovet som finns i Sverige på cybersäkerhetsområdet? Och fanns det några exempel på samverkan? Ja! Nu något pilotprojekt? Eller? Tack! Du lägger orden i munnen på mig. Vi bedriver just nu ett pilotprojekt. Vi letar ju efter en arbetsmodell som vi ska kunna bedriva den här samverkan inom. Just nu bedriver vi därför en pilotmodell tillsammans med finansmarknadens aktörer för att se och testa en modell hur den här samverkan kan ske. Den kommer att bedrivas under de närmsta månaderna och kommer att utvärderas under senhösten. För att vi dels ska kunna justera den modellen utifrån de erfarenheterna som vi och finansmarknaden lyfter in. Och sen kunna använda den modellen i den samverkan som sker med övriga branschaktörer. Tack. Och nu kommer jag strax vända mig till er i publiken, så gör er redo med händerna, så har vi en mikrofon strax. Men först så ska jag släppa tillbaka dig, Pontus. Är det någonting som du vill plocka upp, någonting som togs upp här som du vill fylla på?
Jag tycker att det var en bra samman, eller ja, så att säga, en brokig då, eftersom det är tre helt olika perspektiv som representeras här. Jag bara ska säga någonting som jag tycker, som vi inte har tagit upp ännu, så är ju kanske den viktigaste saken för att adressera det här problemet, det är ju medvetenheten om att det är ett problem. Jag tycker att det har verkligen förändrats väldigt mycket i Sverige. Jag var på besök i Estland i förra veckan. Estland drabbades av ett cyberangrepp redan 2007. Då Ryssland gav sig på dem med överbelastningsangrepp som varade under lång tid och slog ut mycket av deras system. Och Estland, de var stolta redan innan över att de var superdigitala. Så att det var väldigt oroande då för deras digitalsatsning att de blev så drabbade. Men från och med det ögonblicket så verkar det som att de fick upp ögonen för att det här är ett viktigt problem. Och sen har de jobbat länge nu då med cybersäkerhet. Så de är ett land då med, som har åstadkommit ganska mycket inom cybersäkerhetsområdet. Sverige har inte drabbats av någonting sånt. Det värsta vi har varit med om är väl kanske då, som gemene man har noterat, var kanske Coop då. Eller om man bodde i Kalix av en händelse så märkte man kanske det. Men vi har inte varit med om någonting lik. Men ändå så verkar det som att under de senaste åren så har vi ändå fått upp ögonen för det här problemet. Kanske snarare då för att vi ser i vår omvärld att det här är. Och det tror jag ju. Så den medvetenheten den börjar komma att vi har det här seminariet här idag. Är ett bra exempel på hur den här medvetenheten ökar. Men jag tror att den behöver öka ytterligare. Jag tror att det finns många personer som skulle behöva veta mer för att Sverige ska kunna reagera ordentligt på och på rätt sätt på det här hotet. Tack. Då släpper vi in publiken. Vi har en fråga här framme. Tack. Jag heter Susie Kvart och jag har varit verksam som med bolagsstyrning hela mitt yrkesliv. Affärsjurist, styrelsearbetare med mera. Och styrelsearbetare har jag ägnat mig åt väldigt många år. Och då har jag konstaterat att det anses extremt osexigt att ägna sig åt att titta på risker. Utan man vill ju liksom vara framåtsyftande och bara göra affärer. Alltså den som sitter i styrelsen och säger, har ni tänkt på det här och det här och det här? Ja. Den får inte många pluspoäng kan jag säga. Och jag brukar till exempel, jag undervisar också i bolagsstyrning och då brukar jag använda Coop IT just som exempel och frågar eleverna, hade det här kunnat undvikas? Och då 9 av 10 säger nej. De fattar inte liksom det här med riskhantering och det leder mig till slutsatsen att näringslivet verkar tycka att det är okej. Okay. Alltså man får ta en del helt enkelt problem och fallissemang och det är så att säga den kostnad man har för att bedriva näringsverksamhet. Och därför blir jag väldigt glad när Therese säger det här projektet som ni ska ha med finansmarknaden. För jag tror man måste inympa alltså ett helt annat tänk om man nu vill undvika de här skadorna. Eller så får man vara beredd att säga att det är liksom, att driva företagsverksamhet är så att säga, ja. Det finns pros and cons och då får man väl ta ett antal risker. Om man nu tycker att det är viktigare att alltid så att säga, ligga först och strunta och tänka på konsekvenserna. Håller ni med om att... Jag tänker det var intressant du tog upp det då, men riskhanteringen. Här är ju då, så att säga, det är väl ett tvåfaldigt problem. Det ena är ju det att många av dem som drabbas talar inte om det, så det är en sak. Sen är det ju att, om vi går tillbaka till Pontus inledning då, det här att situationen blir värre. Så man sitter då kanske och gör den här riskkalkylen utifrån förlegad information. Man har inte en komplett bild och jag tror den riktningen vi går i att det här problemet blir allt större och konsekvenserna blir allt allvarligare och just om man tänker risk för mänskligt liv etc. Så att det är ju en oundviklighet att det kommer uppgraderas men vi ligger ju fortfarande efter. Men det här leder ju fram till en intressant balanspunkt eller liksom nästan filosofisk fråga för näringslivet. Ryggmärgsreflexen när det gäller näringsliv är att vi vill inte ha reglering. Utan vi sköter det här bäst själva. Men när det gäller då krav på företag här.
om det är krav på andra företag och du är beroende av det digitala ekosystemet att det fungerar, då kan ju den här kravställningen gynna dig som företagare också, även om det delvis kanske är jobbigt. Och liksom, den där balanspunkten kanske kommer ändras då, i och med att det blir värre. Ja, och Therese, du ville fråga. När jag reflekterade kring din kommentar på lite annat sätt. Jag går tillbaka till Pontus diskussion om hygien. Och du refererar till de punkterna som vi har i den rapporten som vi har på hemsidan. Det finns ju också, vi tittar ut över system. Du representerar ju Svenskt Näringsliv, men det finns ju företag på många, många olika systemnivåer. Och det som jag får in mig från våra ingående myndigheter är ju att det är inte alla som har tänkt hela systemet. Det vill säga, har man policies på managementnivå, har man tagit budget... höjd för det hela, vad det verkligen kostar för att kunna göra en adekvat risk. Och har man sett till att vi har system, hela systemet klart med från management till IT-säkerhetsstrukturen och hela vägen ner till användarna. Användarna har vi lärt oss mycket om. Se till att du ska ha det här och ur ett IT-säkerhetsstruktur, se till att du har det här. Men på många andra många sidor så har i alla fall reflektionen varit att det är inte alltid på managementnivå. Man är bara rädd att det ska hända något. Men inte ser hela sitt strategiska ansvar för att skapa förutsättningarna för att jobbet ska ske på bästa sätt. Tack. Pontus och sen Marcus. Gör den här YOLO-mentaliteten som du beskriver här i styrelsen. Den skulle ju kunna vara ganska skön och härlig. Om det inte var för många företag. Tillhandahåller ju kritisk infrastruktur för samhället. Är det så att det bara är det egna företaget som drabbas, då må det möjligen vara hänt att man har en hög riskbenägenhet i ledningen av styrningen av bolaget. Men är det till exempel, ta Coop då. Hade det inte bara varit Coop utan det hade varit ICA och Willys också. Då hade det plötsligt varit väldigt kritiskt för samhället att ingen kan köpa mat. Så det är väldigt många organisationer som har ett ansvar som sträcker sig bortanför deras inre bolagsliv, så att säga. Så jag tror att det är nog precis som du säger, att det är väldigt viktigt att försöka påverka det här sättet att tänka. Till att börja med, attacken mot Coop skedde av en grupp som heter R-Evil, mot en mjukvara som inte kan säga. Den konsumeras av väldigt många svenska organisationer och internationella. Vi gjorde väldigt många intrångsutredningar i Sverige, inte bara Coop. Och vissa var mycket allvarligare än vad gemene man förstår. Däremot förstår vi att vi inte kan gå in i en matvaruaffär. Det finns organisationer som fortfarande lider av konsekvenserna av Coop. Eller av, kan jag säga, attacken. Så att, det är förenklat att säga att det är den allvarligaste attacken i Sverige. Det är den allvarligaste så som vi medborgare förstår. Jag har varit med om väldigt allvarliga angrepp mot svenska verksamheter som jag tycker är betydligt allvarligare än Coop-attacken. Men med det sagt, jag förstår verkligen var du kommer ifrån som styrelseproffs. Och jag har pratat med otaliga sådana över åren, både när de befunnits i incidenter och när de sitter och diskuterar de här frågorna. Och det är en attitydförändring. Styrelser är mycket mer engagerade i cybersäkerhetsfrågan nu för att de läser tidningen, eller att de sitter i någon styrelse vars företag har drabbats. Och man sitter ofta i fler än en styrelse, så när man har drabbats i ett företag så går man in till de andra och börjar diskutera det här. Så konsekvenserna ofta blir stora. Så det sprids. Så det är en attitydförändring av rang, skulle jag vilja säga. Det kommer att bli ganska ovanligt med en styrelse för ett betydelsefull organisation som inte har cyber som en fråga. Liksom när det gäller verksamhetens liksom välstånd och sustainability. Så att det du beskriver håller jag verkligen med om, men det är en stor attitydsförändring som pågår just nu. Sen de sista 3 åren skulle jag vilja säga. Och den kommer att vara så pass markant att styrelser är engagerade i cybersäkerhetsfrågan. Sen är det svårt att vara styrelse idag, för att man kan vara världens bästa människa på att driva och hjälpa en vd att bedriva en verksamhet utan att kunna datorer eller cyber. Och det är ju svårt. Och dessutom så finns det, precis som flera nämnt här, mörkertal i vad som pågår i samhället. Hur ska man kunna ta informerade beslut? Och om man, så länge man bara ringer Big Four och ringer en managementkonsult och gör en utredning, då är det svårt. Utan vi behöver ju ha ett mer transparent samhälle där vi tar bort stigmatiseringen och dataintrång och sådana saker. Det är en samhällsattityd. Det finns anledningar som lagstiftning, till exempel GDPR, när man är rädd att få böter. Där man berättar om sina fadäser och misstag och svagheter i att skydda sina svenska medborgare, även kunder, står information etc. Så att det är en komplex bild, men
Men jag är hoppfull inför att liksom just styrelsefrågan, den är inte ett framtida problem. Nej, nu måste vi gå vidare, förlåt. Det finns mingel efteråt. Ja, bra där. Vi har en fråga här. Ja, nej, men då provar jag då. Anna Kolianne heter jag, jobbar på Polismyndigheten. Och tänkte höra hur ni ser på, och kanske rikta den frågan till Pontus och Karl kanske, hur ni ser på polisens roll och ansvar i förarbetet, brottsförebyggande, i underarbetet, alltså ingripande och efterarbetet i ett utredande arbete mot dataintrång. Och man kan titta på kanske hur ni ser på det idag och kanske om vi försöker lyfta blicken 5-10 år framåt. Hur borde det se ut? Ja, till Karl och Markus främst. Vill du börja, Karl? Ja, absolut. Jag har inte inblick liksom i alla detaljer, men det jag kan säga, det är väldigt tydligt när vi gjorde vår studie att man, och då är det ju företag som finns i olika länder, att man uppfattar att det stödet man får från svenska myndigheter, det gäller ju inte bara polisen, men liksom det kanske är den normala kontaktpunkten för företagen av de myndigheterna som ändå fokuserar på cyberfrågorna. Det är ju att stödet är bättre i andra länder, och det är ju svenska företag som upplever att de får bättre stöd för myndigheter i andra länder. Så att vi har ju ett problem. Sen en annan aspekt, det är ju det här, det blir lite, om du sitter på ett företag, det kanske är ett problem med offentlighetsprincipen att göra en polisanmälan, så man vill inte riktigt göra det, och om man inte har någon ingång eller kontaktperson, liksom ringa 114 14. Sen blir det ju här med olika förutsättningar för olika företag, att det är ju helt annorlunda för det lilla företaget och det stora företaget som har resurser och ingångar och sådär. Så att det där blir ju viktigt om vi tänker i framtiden hur centret kommer jobba, att vi inte glömmer bort de många företagen som kanske då inte är samhällskritiska eller väldigt stora eller liksom fångas upp på radarn helt enkelt. Jag kanske sa Markus, men den var kanske riktad till dig också, Pontus, så jag släpper in er båda två. Jag skulle säga att det finns ett jättestort problem med cyberdomänen för polisen, och det är att cyberdomänen, den är ganska, den bryr sig väldigt lite om territorialgränser, men polismyndighetens mandat, det sträcker sig inte längre än till Sveriges gränser. De flesta angrepp som Sverige utsätts för, de kommer inte ifrån Sverige. Och då blir det genast jättekomplicerat för polisen. Och särskilt när de kriminella som utför de här brotten sitter i länder där det inte finns, med vilka vi inte har något polisiärt samarbete. Så innan vi kan börja hantera, säg, cyberbrott på det sätt som vi hanterar villainbrott eller liknande, så måste mycket förändras. Det kommer ju inte bli så, men vi måste ju få till mycket mer internationellt samarbete för att vi ska kunna åstadkomma här, vi ska komma åt de här brottslingarna. När det gäller det brottsförebyggande arbetet så skulle jag vilja säga att där är det i Sverige idag ganska rörigt om vem som har det ansvaret. MSB är en myndighet som har ett väldigt stort ansvar när det gäller samhällets allmänna totalförsvar och skydd mot olyckor och så vidare. Säkerhetspolisen och Försvarsmakten är tillsynsmyndigheter för säkerhetsskyddslagen, och den sträcker sig över mycket. Det finns en massa andra myndigheter som också är tillsynsmyndigheter, Inspektionen för vård och omsorg och Svenska kraftnät. Även Riksbanken har ett intresse. Det finns väldigt många myndigheter som är involverade i den här frågan och som också då har ett visst ansvar eller intresse för den här förebyggande frågan. Så jag skulle vilja säga att vad polisens roll specifikt kommer att bli i det här ekosystemet, för mig är det väldigt oklart.
MSB och NCSC kommer ut med de här rekommendationerna till exempel, som man kan säga är brottsförebyggande, att ungefär som på samma sätt som polisen går ut och säger att ni ska ha fönsterlås, och så är det inte polisen som går ut och säger att ni ska uppdatera er IT-system. Ja, så att jag har inget bra svar på den här frågan, jag har bara fler frågor kan man säga. Jag ska släppa in Markus också. Sen så har jag en fråga här och en här framme som jag tänker att vi ska hinna med också. Så att Markus, vill du lägga till något? Nej, men jag tycker polisens avgränsning och deras förväntan på dem, det är väldigt svårt i den här frågan. Dels på grund av det som jag tycker du sa förträffligt, finns ju en geografisk utmaning. Men det är också någonstans, om man tittar på hur vi gör en incidenthantering idag. Vi installerar kommersiella mjukvaror, vi kör körningar multinationellt, kanske 40 000 datorer i en stor organisation som har skadlig kod, och vi tar beslut och stoppar system som påverkar produktion. Sånt kan ju liksom inte en myndighet ta ansvar för, eller ta beslut eller göra stora kommersiella samarbeten för att ha verktygslådorna och så vidare. Så att man måste dels förstå det, sen måste man förstå vad som är lämpligt också. Ska polisen ha den åtkomsten till massa kommersiella aktörer? Ska myndigheter ha en sån access och ett sånt förtroende in i verksamheter och även utanför Sverige? Det kommer ju aldrig ett utland att tillåta. Svensk polis går in och liksom tar ut information. Vi gör väldigt stora informationsuttag. Och sen är ju frågan vad man har för förmåga. Jag menar, polisen idag har en ganska begränsad förmåga att bedriva cyberutredningar. Det är inte brottsutredningen, men ni skulle bara veta hur många människor som jobbat i vissa utredningar bara med pappersexercisen att försöka lagföra människor. Vi har ju svenska hotaktörer som till exempel Christoph Holm, som en halvpolsk, halvsvensk person i Malmö, som gjorde dataintrång mot en massor av svenska företag och bland annat ett politiskt parti och advokater och allt möjligt. Det slutade med att man valde att åtala honom på 30 av de 600 dataintrången till att börja med. För man klarar inte av exercisen, och utredningen tog väl ett år eller två för människor på heltid. Så liksom, det är ju inte tänkt att det ska fungera på det sättet, att de ska gå in och då dessutom vara operativa allt det här. Skulle vi behöva en polismakt som är lika stor som den samlade myndighetsvolymen idag? Och så fungerar det även i den fysiska världen. Vi har ju vaktbolag och vi har försäkringsbolag. Vi har en massa aktörer som hjälper till och vara brottsförebyggande och brottshanterande. Jag tror bara man måste titta på hur gör vi den fysiska världen. Det är ett samspel. Det viktigaste är att vi uppnår verkansgrad, minska skada tillsammans. Och är pragmatiska. Sen får vi hitta vår roll utifrån våra förmågor. Hoppas det var svar på frågan. Och jag tänker vi ska hinna med två frågor till. Så jag tänker vi tar dem på en gång. Vi börjar här. Tack så mycket. Henrik Blomqvist, Internationella handelskammaren. Och ni var ju lite inne på den internationella aspekten i ett svar på den tidigare frågan. Och jag tänkte fördjupa mig lite där vad gäller internationell förebyggande samverkan. För ICCs sida så företräder vi näringslivsrösten i FN, där det för närvarande pågår ett arbete med att både implementera normer och att främja staters ansvarsfulla agerande i cyberrymden. Både deras eget agerande men också deras brottsbekämpande förmågor. Och jag tänkte höra hur ni ser på den typen av samverkan och möjligheten för den att hantera den här ständigt ökande hotbilden. Men också om det är något som ingår i Nationellt cybersäkerhetscenters uppdrag att faktiskt titta på förebyggande internationell samverkan. Tack. Tack. Therese, du får börja, och sen så vet jag att Carl har lite synpunkter där också. Ja, det pågår för just nu en dialog, ska jag säga, till vilken grad som centret ska ta del i det där. Det står som en del av uppdragen att vi ska samordna det internationella samarbetet på cyberområdet internationellt sett. Med det sagt så finns en hel enhet på UD som lägger ner stora krafter på att samverka där vi idag har en dialog. De ingående myndigheterna i centret har en dialog med UD för att se hur ska vi samordna det här. Det finns den internationella samverkan som finns idag är ju med våra internationella systrar och bröder, de olika center som finns på cybersäkerhetsområdet. Vi sitter idag också och analyserar på vilket samarbete ska se på EU-området. Ska centret ta den delen, eller ska vi ta de ingående myndigheterna, till exempel CERT-SC, ta den delen på det internationella samarbetet?
Vad gäller samarbetet med våra systrar och bröder, systercenter och brödracenter, så finns det ju olika mognadsgrader. Och där vill jag bara lägga till, så kanske inte just det ingår i din fråga, men jag tycker ändå det är väl värt att se på den privat-offentliga samverkan, att det finns ett arbete på det brittiska centret som har en betydligt längre tid på samarbete, där man kallar ett samarbete som heter I-100. Där är det att man har 100 representanter från näringslivet som under ett år deltar i arbetet i centret. Och där har man sett ett erfarenhetsutbyte som gör att näringslivsrepresentanterna får ta del av det arbete som pågår i centret, det vill säga all den information som finns i centret och den lägesbildsframtagandet som man sedermera kan ta tillbaka med sig till sina respektive hemmaföretag. Utvärderingen av det är fantastiskt. Så det är en stor inspirationskälla för oss att vi verkar i den riktningen. Så nu fick jag svara på två frågor samtidigt, även få med I-100. Men jag hoppas fick svar på den frågan. Det vill säga, arbete pågår och vi ska liksom hitta skärlinjen däremellan tillsammans med UD. Carl, du får säga något väldigt kort. Jag tycker internationellt samarbete är ju centralt här. Det är jätteviktigt. Och det är ju dels att få bättre samarbete mellan stater och sen att bygga upp kapacitet i svaga stater, för det här är ju ett globalt problem. Men även om vi tänker avskräckningsaspekten här, att det är ju väldigt svårt som jag har förstått här att skydda sig mot allt. Men det vi kan göra är att avskräcka vissa aktörer genom att det kommer konsekvenser för antingen deras handlingar eller avsaknad av handling för att förhindra angrepp. Och det kräver ju att liksom lilla Sverige kanske inte är så avskräckande, men tillsammans med EU, tillsammans med OECD, då kan vi gemensamt avskräcka. Tack, det om det internationella samarbetet. Och hinner jag med min slutfråga så är det en bonus, men vi tar frågorna framme först. Tack snälla. Anna Remse heter jag, tidigare åklagare och jobbar numera med straffrättsliga frågor på affärsjuridisk byrå Mannheim & Swartling. Jag tänkte också knyta an lite till det här brottsliga spåret och det som du inledde med att säga, att det här är en ganska lukrativ verksamhet för förövarna. Och för där det finns pengar, där finns det också brottslingar. Och då tänkte jag fråga lite grann, i vart fall i internationell kontext har jag förstått att det händer att man i vart fall betalar den här ransomware-summan. Och då är min fråga lite grann, pratar man om det inom näringslivet? Alltså lite grann problematisera kring detta. Att det kan ju vara ett incitament att det här också fortsätter, tänker jag. Ja, nej, och då man tänker då på USA och Storbritannien, där har man ju då, när det gäller kidnappning, så har man ju en policy att inte betala. Och man kan ju tänka sig en liknande logik här, att ett land som då har en policy att det är förbjudet att betala, då kommer man kanske inte ge sig på de företagen lika mycket som har sin hemvist där. Sen är ju självklart dilemmat, det blir ju väldigt, väldigt jobbigt för företaget som är drabbat. Så att ska man införa en sån policy, då måste man ju tänka på någon sorts kompensationsmodell. Och sen att hjälpa företagen. Ibland så kan man ju lösa det där utan att betala. Och det är också att säkerställa om det är möjligt att man gör det, såklart. Låter det komma in kort, Mark. I USA är policyn att betala betydligt vanligare än i Sverige. Och det är försäkringsbolag som backar det, inte minst i USA. Så att... när jag sa USA så menade jag inte på det här området. Jag menade just kidnappning. De har det på, det är ett annat område, alltså inte cyberområdet. Okej, jag pratade om det här området. Jag bara ville mena att det var inte, jag menade inte att USA hade det på det här. Ja, men då missförstod jag. Kanske någon annan. Men jag tror det är viktigt att förstå att det finns en attityd att betala. Och dessutom så försäkringsbolagen har stått bakom betalningar, och det har blivit nästan ett modus, framförallt i USA. Och tittar man i vår organisation, vi har inte varit med om någon ransomware-utbetalning någonsin, så att jag tror att det är en väldigt viktig attityd att söka andra vägar, att inte finansiera det kriminella systemet genom att utföra betalningar. Och på lite längre sikt så är det som gör att brottsligheten tappar intresset. Och tittar man rent statistiskt i Sverige, nu finns det flera faktorer som det kan bero på. Men vår volym av avancerade ransomware-utredningar har gått ner kraftigt sedan februari. Och det sammanfaller ju med kriget i Ukraina. Och det finns flera anledningar till det. Det är inte bara att hotaktörer helt plötsligt engagerar sig i kriget och kanske till och med påverkas av staten Ryssland att de ska utföra vissa saker i det. Utan det är även att sanktionerna har skapat problem i deras näringskedja. Att de behöver faktiskt pengar för att kunna upprätthålla sina affiliates och köpa de här tjänsterna de använder för att kunna utföra sina angrepp.
Dessutom så har det kommit en starkare ovilja att betala eftersom man vet om att det hamnar indirekt hos Ryssland eller ryska personer. Så att organisationen är beredda nu att säga att vi kommer inte betala för att vi vill inte att Ryssland ska få några pengar oavsett om det är kriminell grupp eller om det är landet som sådant. Så att vi har sett en stor förändring där hotaktörer gör mindre ransomware just nu och mer jobbar med leakware där de stjäl data och sen hotar. Och det kan de sitta på. Då har data till sig ett värde så de kan sälja och sådana saker också. Och jag kan tillägga också att liksom även att få ut bitcoin från dem har blivit väldigt, väldigt svårt. Att få ut pengarna i cash på grund av sanktionerna. Det finns inte massa västerländsk valuta borta i Ryssland just nu så de kan använda för att leva lyxliv med. Så att det har varit en kraftfull effekt mot cyberbrottsligheten med sanktionerna. De kommer inte nya vägar, men just nu så är de lite handikappade. Tack Marcus. På SNS så är vi väldigt noga med att hålla tiderna. Så jag hoppar faktiskt min sista fråga som skulle vara till hela panelen. Och tänkte låta Pontus avsluta seminariet med en avslutande reflektion om framtiden. Och inför dina sista ord här så ta med tänk på att det är det sista vi tar med oss till minglet. Så avsluta gärna lite positivt och skänk oss hopp inför framtiden. Ja, winter is coming kan jag säga. Ja, jag skulle väldigt gärna vilja avsluta det här på med något positivt. Men jag kan inte riktigt se att det finns jättemycket positivt i det här området. Det kommer nog att bli jobbigare innan det blir bättre. Vi har inte de där riktiga lösningarna på problemet. Ja, det som är bra, det tycker jag, det är att ni är här och att medvetenheten om det här problemet har ökat väldigt mycket på sistone. Det är väldigt bra, för med det kommer vi komma ganska långt. Får jag säga någonting positivt? Det får du. Är det inte fantastiskt i vårt digitala samhälle? För 50 år sedan så var vi tvungna att stå med bankbok och grejer. Idag så kan vi handla på nätet. Vi kan göra otroligt mycket med det här digitala. Vi är inte så påverkade av cyber som vi tror. Det är stora kostnader, men det är otroligt vad vi kan göra trots att det finns brottslighet. Det är rätt otroligt när jag tänker på det. Mina barn förstår inte att jag kan uppskatta det, för de tar det för givet. Vi har en mobiltelefon där vi har all världens information med oss hela tiden. Det är helt fantastiskt. Och skadorna är inte så stora så att det påverkar oss till en grad att vi inte kan ha det. Det är ju fantastiskt, eller hur? Tack! We'll see! Jag tror att det kommer att bli... Det får bli de avslutande orden. Och jag vill tacka Pontus, Marcus, Carl och Therese för att ni ställde upp. Och även tack till er i publiken som var här. Och jag tycker att vi avslutar den här delen av samtalet med en varm applåd. Och innan ni går så vill jag tipsa er om att prenumerera på SNS nyhetsbrev för att få information om våra kommande rapportlanseringar och seminarier. Den 14 september anordnar vi till exempel en eftervalsanalys tillsammans med statsvetarprofessorn Henrik Ekengren Oskarsson. Missa inte det. Och nu hoppas jag att ni vill fortsätta samtalet här utanför där det serveras förfriskningar. Tack för att ni kom.